hoppas jag. Något som är bra. Det är Lisa, heter jag. Och jag har ingen padda med mig idag. Men jag tänker visa utifrån Discovery Education. Den kan ni nå via nätet. Jag kan inte vilja komma igång. Och sådana saker. Jag använder någonting som heter Puzzle Maker i Discovery Education. Och det ser ut så här. Den heter Puzzle Maker. Kan man söka Puzzle Maker Free. Och då har vi olika sätt att jobba med ord. Det finns även matematiska problem som man kan lösa i den här. Jag har mest använt mig utav Word Search och Criss Cross. Om man klickar på Criss Cross, ska vi se. Men i den här i alla fall så kan man bestämma hur stora rutor som jag vill att mina, som jag kan sätta bokstäverna i. Den säger också till antalet, jag bygger helt enkelt ett eget korsord i den här. Den har jag tryckt för många gånger, så det är därför vi tar ut exakt. Har du blivit fallet? Då var det inte bara för mig det var problemet. Puzzle Maker funkar på det viset i alla fall att du får en liten ruta som du fyller i. Man skriver det ord som jag har valt, till exempel fotosyntes. Om jag har jobbat med fotosyntes till exempel med barnen, då kan jag skriva in fotosyntes. Gör ett litet mellanslag och så skriver jag min fråga. Och då kan det vara någonting som jag och barnen har diskuterat, som vi har pratat. Och då skriver jag val, fotosyntes, mellanslag och så skriver jag till exempel sammansatt ljus till exempel. Du vet att fotosyntes betyder sammansatt ljus. Och har vi pratat om det en hel del, ja, men då vet barnen att de ska skriva in fotosyntes till exempel. Eller koldioxid, ja, en gas som växter behöver. Så på det viset jobbar jag med Puzzle Maker i alla fall. Det finns också så att man kan göra matematiska uträkningar med pussel och så vidare. Jag hoppas att ni får igång nätverket. Jag provar igen. Är det fler som har problem? Inte du. En del har ni. Det är bara vi som har kommun. Kanske. Ja, precis. Lite synd att ni inte kunde visa, men gå in, Discover Education och
Puzzle maker.